Hej och välkomna till Sundhult. Idag är det här som arbetet sker. På den här lilla ytan uppe vid, på väggen ovanför byggnadsställningen, ska det hända någonting idag. Där uppe så har vi tänkt att sätta upp de här. Det är bokstäver utskurna i aluminiumplåt, vitlackade, som vi har tänkt att sätta upp på väggen där, så man ser att man kommer till Sundhult när man passerar på vägen här nedanför. Minns jag rätt så var det en gång när vi var ute och åkte på Vikbolandet som jag såg att många lador och så hade gårdsnamnet skrivet med vita bokstäver på huset. Och jag tänkte det kan ju bli snyggt om vi också hade det här. Det här blev en liten rörig historia för oss. För vi pratade med vår reklambyrå som vi brukar använda för att få trycksaker och sånt. Och frågade om de kunde fixa sådana här bokstäver. Och vi ville gärna ha dem i metall så att det blev hållbart. Och då fick vi ett förslag på att göra det i aluminium. Vi hade ett förslag på en storlek och bad om prisuppgifter, och vi fick tillbaka prisuppgift på det och på en lite större variant där den största bokstaven var en meter. Och prisskillnaden var inte så stor, så när vi skulle bestämma oss för att beställa bokstäverna så velade vi och så sa vi, ja men vi tar den då. Vi var här och mätte på väggen hur långt det skulle ta av väggen och så med de olika storlekar. Men det skiljer inte så mycket i pris. Vi tar den stora storleken. Sen visade det sig att det hade blivit fel med prissättningen där. Och då började vi vela igen. Och då sa vi, ja men vi tar den mindre storleken. För det blir kanske lite väl stort med den stora. Och så väntade vi lite. Och så fick vi beskedet sedan att, oj då, nu hade de redan tillverkat den stora storleken. Innan liksom vi hade bestämt vilken av storlekarna vi ville ha. Så nu har vi fått den stora storleken till priset för den lite mindre storleken, så får vi se hur det ser ut här på väggen när vi sätter upp bokstäverna. Bokstäverna är utskurna i vit aluminiumplåt, vitlackad aluminiumplåt, och på baksidan här så har den en gängad stång som man då ska borra ett hål in i väggen för att sedan trycka in där, fylla med silikon och trycka in så att den får plats. När vi sätter upp bokstäverna så på baksidan så hade ju den här en gängad stång som man trycker in i väggen där. Och sedan så sätter vi på en mutter här för att få en distans ifrån väggen för att det ska bli snyggt med skuggor och så, om man belyser den kanske. Sedan den här väggen som vi har här, det är ju vanliga panelvägg, och på baksidan så är det en maskinhall. Med de här panelen är ungefär 22 mm tjocka, vilket betyder att vi kan fästa faktiskt med mutter på baksidan också så att bokstäverna sitter ordentligt fast. För att veta var det ska sitta så har vi fått ett ark, pappersark, som visar var hålen ska borras i fasaden här så att vi vet att vi hamnar rätt.
så blev det till slut bokstäverna uppe och byggnadsställningen nere. Nu ska man väl kunna hitta hit i Sundhult även för paketbuden. Att hitta till rätt ställe och inte bara köra förbi. Bokstäverna är ju lite större än vad vi hade tänkt oss från början, men ja, det blev inte så dumt det i alla fall. Det passar bra där. Lite varumärkesbyggande. Det passar bra när vi bor precis intill en allmän väg, en Trafikverket väg som här är asfalterad, men precis vid Sundhult blir grusväg. Men trots allt en Trafikverket väg alltså. Så här passerar bilar så de ser vårt varumärke Sundhult, och på andra sidan så ser man vår äggmobil, och för den delen så har vi skyltar, egna elstängselskyltar som vi gör reklam för våra solskensfarmarna och vår gårdsbutik som vi har här borta också, Viktors affärshus som ligger i Kärnebygd. Men vi är nöjda med det här resultatet.